därifrån. Kliv över, sträck ben, peta tillbaka. Egentligen så... Ni har lite för bråttom. Jag känner så här, ni ska göra allting så himla fort hela tiden. Och då blir det så här, då tar jag den här. Sen så fort som möjligt efter den när jag kommer ut. Ah, då ska jag ta den. Okej? Okay? Vi är rädda för att den ska rulla iväg. Om jag tar bollen med böjt ben, då blir det såna här fjuttgrejer hela tiden. Och så till sist så fastnar den nästan på mina egna ben. Så det är knut på mig själv. Låt den rulla lite. Det är inget farligt att bollen rullar iväg. Ta den här. Skicka iväg bollen lite grann. Där. Sen tar jag den, ser ni benet är nu?